Hallå? Ja, jag är journalist. Alltså, hallå? Jag får inte svara på frågor från media. Well, this is really disturbing. Jag vill helst inte att du... Ja, här står jag med Torbjörn Sassersson som är, ja, du äger NewsVoice. Du driver en ett alternativ media som heter NewsVoice. Mm. Eller hur? Och det har du gjort nu i 10-11 år. Ja. Ja. Hur känns det då? Det känns bra. Det rullar på. Det rullar på, ja. Mm. Det rullar på. Det har varit ups and downs som i alla företag. Mm. Eller hur? Första åren var ju svåra med det ekonomiska, men sen har vi fått lite mer stöd från donationer och annonsintäkter så att det har blivit bättre. Det är det som betalar alltihopa, donationer och annonsintäkter. Ja, det stämmer. Det finansierar. Du har inte nått utifrån, ifrån stat eller kommun eller något sånt? Nej, inget sånt. Har du sökt bidrag då i form av pressstöd? Ja, jag har sökt pressstöd och innovationsstöd, men det har blivit avslag varje gång. Varför? Ja, du får fråga Georg Lagerberg på MPRT. Men är det för att du är för liten? Eller du har inte... Nej, han menar att NewsVoice inte uppfyller kriterierna för både bredd och saklighet, tror jag. Mm. Mm. För du har ändå hållit på i 10 år och jobbat med detta, och jag har ju följt ditt arbete länge och läst många intressanta artiklar, och vi kommer ju komma till ställa några så här dumma frågor om hur det känns att bli betraktad som det ena eller det andra. Men det här det är så här att man har ju alltid en privat, när man sysslar med sånt som du gör, som är, kanske inte är 100% accepterat i alla läger. Hur är det privat? Alltså, det är din fru engagerad i det här? Är familjen engagerad? Vuxna barn eller sådär? Jag har ju små barn, och den äldre pojken håller på att lära sig förstå hur det fungerar i världen. Ja. Jag har alltid en dialog med min fru. Det har vi vid middagsbordet. Hon har ju en bakgrund då från Afrika och har jobbat politiskt där och så. Så hon förstår ju mycket hur det fungerar, hur makten opererar, så att säga. Mm. Och det är lite skyddad ankdam här i Sverige för många som kommer utifrån. Ja, precis. De tycker att vi borde skärpa till oss och bli bättre på och förstå hur världen styrs. Mm. Mm. Ja, jag vill komma till det lite grann, för att det är ju ändå, det är ju ett personligt, det är inte lätt. Mm. Alltså det är ju därför som jag pratar med dig, för jag har ju stor respekt för jag vet ju vad du för med sig privat. Mm. Att komma med de här vassa och väldigt viktiga artiklarna som du skriver och presenterar på NewsVoice, och sen få skit för det i princip av 80% av de flesta, eller hur? Det är ju ingen snack om saken. Mm. Jag skulle vilja ta till ett ord som skändad ibland. Nej, jag håller inte alls med om det du säger. Det är inte 80% som... Det är kanske 20% som inte gillar det. Och de är väldigt bullriga, skulle jag säga. Ja, just det. Och sen har vi ju ett etablissemang som är som det är. Liksom, det är oförbättligt på många sätt. Ja, det är oförbättligt på många sätt. Ja. Etablissemanget är oförbättligt på många sätt. Och vi vill ju produktutveckla Sverige, media och så vidare. Ja, du är en av många alternativmedia som är alternativa till den vanliga mainstream-media. Vi har kommit överens om att sluta använda ordet alternativmedia. Vi är bara media idag. Vi var alternativmedia i början, men inte längre. Nej. Tycker vi. Ja, så att vi slutar använda det ordet. Men tillbaka till lite grann det här privata, så att när man jobbar uppförsback, det måste ju ta lite psykiskt, det tar väl, är det inte jobbigt någonstans att jobba som underdog hela tiden? Att inte få det här kanske erkännandet av kanske ett annat medie, att den här snubben har skrivit i många år om de här artiklarna, blir intervjuad kanske i Skavlan eller något sånt. Ja, just det, jag skulle vara med i Skavlan en gång, men de avbokade en timme innan sändning. Jaha.
Så att, men det är en annan historia. Men i alla fall, vi har ju blivit omnämnda positivt av vissa höjdare i media. Det har ju förekommit. Men då har de gjort det som debattörer. Det är inte de vanliga journalisterna, de passar sig väldigt noga för att uttrycka sig, va? Mm. Positivt om de nya medierna. Ja, för att om jag läser en intressant artikel på NewsVoice och så delar jag den på Facebook eller i mitt flöde bland människor runt omkring. Mm. Vips är det ju någon som, hur fan kan du vara så dum att du delar den här konspirationsteoretiska hemsidan. Mm. Förstår du inte att det där är ju högermedia och allt det där? Det har du väl hört allt det här? Ja, det hör jag nästan varje vecka. Jag får sådana mejl och samtal. Du får mejl, får samtal om detta. Att du är ingen bra alltså. Ja, just det. Då brukar jag förklara... Det är det jag menar. Det måste ju kännas jävligt jobbigt. Ja, då brukar jag förklara att vi är ett vanligt media. Vi har ingen... Alltså, egentligen är jag som person, jag är inte speciellt partipolitiskt intresserad ska jag säga, utan jag har åsikter som är både kanske vänster eller höger eller mitten eller ingenstans. Ja, det är som jag. Ja, och det är, jag betraktar mig som en ganska vanlig människa som har normala åsikter egentligen. Men sen finns ju de som då tycker att jag ska vara i något hörn någonstans. Och nu nämnde du här att det kommer såna här kommentarer på Facebook. Dels är det personer som har satt i system att klaga så fort någon länkar till NewsVoice. Sen kan det också vara bottar. Det kan vi inte låta osagt. Att det finns teknisk, digital teknik som går in per automatik. Kan när de det. Ser NewsVoice så går de in och smutskastar. Då. Ja, det skulle inte förvåna mig. Men jag vill säga det, eller att det är därför jag menar hysa en respekt för en människa som du som i 10 år kämpar med detta. För att jag menar att första gången jag någonstans, jag tror vi hade något samtal för 5-6 år sedan någonting. Jag var uppe i Stockholm och tänkte att vi skulle träffas och fika. Så tänkte man kunde hjälpa till på något vis. Mm. Hur kunde jag hjälpa till alltså? För att jag menar att jag tycker synd om dig. Nej, det är ingen synd om mig. Nej, men det är bra att men det är därför jag menar att du verkar ju ändå stabil, harmonisk och lugn och sansad. Och verkar ju inte... Alltså det är som att man häller vatten på en gås. Du skiter i det här skitsnacket. Det var inte så förut. Förut så tyckte jag det var fruktansvärt jobbigt med att folk hade... Och sen har familj, familj också. Men idag har jag blivit gås. Och det funkar bra att vara gås. Man har fått det här fet vadd. Nej, eller snarare liksom att man får bli lite zen-buddhist liksom. Ja, det är allting förändras. Det kan förändras till det bättre också. Ja, jo. Nej, men alltså det är så jäkla tråkigt att en del är så jävla blockerade rent ut sagt. Nu tar jag i kraftord och svär och dominerar. Men att man inte kan läsa och försöka förstå att oftast har ju du egentligen i princip inte mer än förmedlat det du har snappat upp ifrån andra medier. Mm, ja visst, så är det. Du egentligen sammanställer ju mer fakta och information. Mm. Det var ju en kul incident i riksdagen. Det var en riksdagsledamot i Miljöpartiet som länkade, han skickade ett mejl till alla andra riksdagsledamöter och tipsade, läs en artikel i NewsVoice. Den handlar om en sakfråga. Och då vart det hamnade ju i Expressen. Och det vart ett jävla liv. Och då sa han, men vad är problemet? NewsVoice, Torbjörn har ju bara skrivit en artikel om en artikel i New York Times. Ja, precis. Varför, kan vi inte diskutera vad New York Times skrev? Nej, precis. Det ville de inte, utan det som var så komiskt var att man fick inte länka till NewsWorks. Nej. Och det här är ganska många år sedan. Och så där har du lagt Och det är det jag menar, att det är därför vi står här nu då, för att det står mig upp i halsen. Att, det fanns alltså inga fel i min artikel överhuvudtaget. Nej, det finns inget fel i att förmedla information till medborgare om det som du tycker är intressant, som du är nyfiken på. Och samma gäller ju mig. Mm. Och man ska inte behöva bli smutskastad och förnedrad
Och nu gillar du inte ordet skändad. Men det är många blir det, va? Och du möter ju de här människorna som censureras. Mm. Berätta. Som censureras? Ja. Jo, det har ju blivit så att många, alltså det kan ju vara kända journalister som har gått i pension till exempel, som inte får in sina artiklar längre i Dagens Nyheter. Då kommer de till mig för att de blir refuserade i DN och Svenskan och så vidare. Mm. Och då kollar jag, ja, det är inget konstigt det här, det är bara en debattartikel. Mm. Det är ingenting som är fel med den här. Nej. Och då lägger jag ut det. Ja, precis. Och det har ju blivit en trend som har fortsatt. Mm. Att jag lägger ut artiklar som inte får komma in på andra ställen. Nej, precis. Och vad är det i de artiklarna då som inte, varför blir de refuserade då? Ja, det är så många. Det är så många olika ämnen. Men det kan ju handla om hälsa till exempel. Kan det handla om. Hälsa? Mm. Ja, hälsa, vård. Men sen är du en frihetsperson på så vis att nu så vill du höja tempot lite grann för att du märker att det här vaccinpass och sånt. Har du någon bakgrund som journalist själv? Vad är din bakgrund? Ja, jag har jobbat inom media sedan 95. Ja. Och då handlade det mest om, på den tiden, då var det miljö och bioenergi. Så jag gick en IT-utbildning där på 90-talet. IT-utbildning? Ja, IT-media kan man säga. IT-kommunikation. Och jobbade mycket med webben på den tiden och artiklar. Men det började 95 och sen har det bara fortsatt ända sedan dess. Jag har aldrig lämnat mediaspåret. Nej. Egentligen. Så du kom in och började plugga IT och så här. Ja. Men har du gjort lumpen och alla de här grejerna? Ja, visst. Mm. Var då någonstans? Inom det också? Nej, jag var en sån här kryptooperatör. Jag krypterade FRA:s signalspaning på ryssarna på 80-talet. Ja, men du var intresserad av teknik. Så det var kommunikation det också. Ja, men för att jag tycker att på din, jag tycker att du de flesta då, nu får man inte säga alternativmedia, men de flesta alternativmedia säger det ändå. Mm. Många av er är väldigt duktiga på att sköta alla de här hemsidorna. Det är ju jävla mycket att hålla reda på i teknik, inte sant? Mm. Eller hur, va? Det ska gås igenom och precis. Ja, det ska, vad heter det, inte krypteras, men det ska ju kodas. Det ska ju renskrivas och allt sånt här, va? Mm. Hur, va? Mm. Jag har jobbat mycket för företag under alla år och myndigheter också med deras webbsajter och så vidare. Ja, precis. Ja. Mm. Och styrt upp det lite grann. Och, ja, innehålls... alltså uppdateringar, innehållsproduktion. Ja, precis. Innehållsproduktion, ja. Mm. Men du, det här att vara en frihetsmänniska som du, som någonstans när du märker nu att det blir covidpass och alla sådana här grejer, det är du emot, eller hur? Det tycker inte du är kul? Nej, det tycker jag inte är kul. Varför inte det då? Nej, men alltså det är ju en rättvisefråga, eller vad är det för, ja, det är ju, det för en fråga? Man skapar ju apartheid liksom. Det komiska nu är ju att de som är dubbelvaccinerade och inte har vaccinerat sig på länge också blir ovaccinerade igen. Ja, så att nu blir det ju besvärligt för den här agendan att vaccinera alla eftersom alla blir misstänkliggjorda, även de vaccinerade är misstänkliggjorda. Mm. Ja. Vilket oss samman. Det är för vaccinerade och ovaccinerade samman nu, märkligt nog. Ja, precis. Ja. Ja, precis. Det är exakt det jag tänkte säga. Att det för faktiskt vaccinerade och ovaccinerade samman. Ja. Men det som jag brottas med, som jag försöker använda, det är det här med logiken. Att det är ju inte logiskt när vi har då en form av sjukdom som är som en slags, ska vi kalla det, influensa. Som sätter sig på luftrören och kan drabba äldre och sjuka, svaga, svårt. Men det är ju många som överlever den och som klarar av den. Och de flesta i vårt samhälle gör det. Mm. Likväl ska vi ändå använda det här läkemedlet som kallas vaccin. Mm. Och det blir ju orättvist när man inte vill ta det då. Det är ju en rättvis fråga, är det inte det? Det här är ju galenskap. Ja, precis. Jag tycker inte att man ska massmedicinera människor som är friska, för det första. Det ska vara frivilligt. Sen är det ju så att hela den här covid-agendan, den drivs ju av smittfall. Alltså man hela tiden räknar smittfall. Fast det egentligen inte är farligt att bli smittad av
Speciellt inte den här nya varianten omikron. Utan där säger ju experterna att den är mild. Mild, ja. Men ändå nu så hypar man det här med antalet smittfall för att skrämma folk. Endast i en enda riktning. Mm. Inte mot att förbättra immunförsvaret. Inte för att förbättra kost och hälsa i stora drag, utan för att ta ett vaccin, ett läkemedel. Ja, en boost. Det är boost. Och det är bara den första boosten. Sen är det den andra, den tredje, den fjärde. Det här kommer aldrig ta slut. Nej, precis. Och så att, det är en rättvis fråga. Ja, det är så många frågor som precis konvergerar här. Det är så många galenskaper. Och där balanserar NewsVoice lite grann på en knivsägg. Eller kör du hardcore? Alltså att du lägger ut. Det är inte så att du sitter och tänker så här, vågar jag inte lägga ut. För det här är verkligen en brasklapp. Nu kan jag be, du känner att hela ditt nät, alltså hela ditt datasystem kan bli attackerat. Släckas ner av illvilliga krafter, mörka energier. Ja, det är inte otänkbart och det har ju hänt. Det vet jag genom mina tekniska kontakter som jobbar med NewsVoice att det är våldsamma attacker mot tidningen. Kan det vara? Det kan det vara. Ja, men nu har vi ett bra webbhotell och det är mycket bättre säkerhet. Mm. Det är det. Så att, men svar på din fråga där, det blir då att nej, men vi lägger ut det som vi känner måste läggas ut. Mm. Och eftersom massmedierna är så obenägna att visa upp alla aspekter av massvaccineringens baksidor så fortsätter vi att lägga upp just de baksidorna. Ja, precis. För att balansera upp massmedierna som bara vill prata om det positiva, det påstått positiva med vaccinet. Ja, men det man får i ansiktet hela tiden är ju det här att du vill väl inte belasta vården. Mm. Jag belastar vården om jag inte vaccinerar mig. Va? Att IVA-platserna är överfulla, man presenterar en sjuksköterska som står och gråter för att hon jobbar i Oslo på det sjukhuset där. Och där fanns det inte platser och sånt där. Det är hela tiden det här. Så att det är svårt att värja sig. Vad tycker du i det här sammanhanget? Alltså alla svenska sjukhus är ju belastade och alltid varit det, eller varit det länge. Och jag gjorde en sån här stickprov. Det var Aftonbladet som skrev att de gick på knäna uppe i norra sjukvårdsregionen. Och då kontrollerade det. Det visade sig att alla de här IVA-platserna var inte fyllda. Det var ju några tomma platser. Mm. Ändå gick de på knäna. Det tycker jag var lite konstigt. Mm. Och sen så de som låg inlagda där, det var ju inte bara covid-patienter utan det var ju andra infektionssjukdomar. Ja, vi ska inte gåta ner och se hela det här med olika platser fram och tillbaka. Det är bara det att jag känner bara att det är så mycket varningsflaggor som lyser röda i hela det här från ax till limpa där vi är nu. Mm. Det är som en ångvält som kör över oss. Va? Mm. Och ni är ju en frisk röst i det här sammanhanget, Josef. Så det är stor respekt för dig och jag ska få se. Vi kan ju göra fler intervjuer, du och jag. Mm. Nu har du fått hjälp. Du har ju fått hjälp av en tjej som heter Aga Wilson. Hur kontaktar hon dig? Ja, vi fick kontakt. Hon kontaktade mig, tror jag. För att hon tyckte att NewsVoice var en bra tidning. Mm. Ja. Och så satte du henne i arbete. Ja, jag var ju otroligt glad av att hon dök upp. Ja, för du tyckte hon har kompetens som du saknade lite. Ja. Eller? Mm. Hon har drivkraften att lyfta precis frågorna som jag vill lyfta och hon vill att det ska vara en allmän debatt. Hon vill att det ska finnas en schysst debatt. Ja, och gör lite fördjupningar som du inte hinner med, kan man väl säga. Så, va? Ja. Så att det kan vi säga till alla tittare här att gå in på NewsVoice hemsida och se de här. Och det roliga är ju det att vi ska välkomna henne här faktiskt till vårt samtal. Välkommen in! Agnieszka Aga Wilson, välkommen. Du har ju börjat samarbeta med, inte bara med NewsVoice, utan du är lite frilansjournalist och du har huvudet på skaft. Och det är kul att du är med här nu i det här. Du har stått och lyssnat lite på oss här och jag har försökt presentera för tittarna vem Torbjörn är, va? Och då berätta lite om, hur länge har du varit hemma i Sverige? Ja, hej Peter, tack. Kul att vara här. Jo, jag har varit hemma nu sedan juni förra året. Ja. Innan dess så bodde jag i New York. Jag har varit där i 12 år. Och arbetat bland annat för FN och andra internationella organisationer som håller på med humanitära frågor. Ja, du ska vara välkommen hit som sagt. Och jag har ju velat prata med dig lite grann. För jag vill ju, som du vet, att människor som tittar på den här intervjun ska få ett ansikte på vem du är. För du har ju gjort samtal
med tunga typer kan man ju säga. Det är ju forskare och epidemiologer och läkare allt möjligt på NewsVoice och det kommer vi till sen. Det var rätt roligt, du hörde av dig ganska tidigt när du kom till Sverige till mig. För du på något vis hade du fått lite luskat ut för att du tyckte ja, att Peter Wahlbeck var rätt person att kontakta på något vis. Kommer du ihåg det? Ja, absolut. Ja. Men du visste inte vad NewsVoice var för någonting när du bodde i New York. Nej, absolut inte. Jag visste ingenting om Sverige när jag kom hit faktiskt. Utan det var, jag hade inte ens planerat att stanna i Sverige från början. Utan jag tänkte nog bara ta lite semester från New York som var väldigt tufft under pandemin. Och jag hade en liten son som jag kände inte... Ja, jag ville ge honom liksom ett mer normalt liv. Och det var väldigt tufft där. Jag hade verkligen... Ja, men jag tror att jag hade lite ångest där i slutändan. För att det påminner mig väldigt mycket om min barndom och när jag levde i kommunistpolen. Och jag tror att det triggade liksom ganska mycket sådana här jobbiga händelser i mitt liv. Bland annat när man liksom fick stå i kö och kö för toalettpapper fick jag göra igen där. Och hela den här grejen att allting bara liksom helt plötsligt blev... Ja, men det var... orealistiskt liksom. Ja, du har ju berättat lite om det här att kortfattat kan vi ju säga det att för de som lyssnar att du flydde fältet kan man ju säga. För att det var ju till och med att din son skulle vaccineras för att få dagisplats. Ja, precis. Alltså, det var ju inte kanske riktigt anledningen till att jag åkte hem just då. Det var ju nog pandemin som liksom utlöste det, men definitivt så var det så och jag, när jag tittade på det här vaccinationsschemat i USA och jämförde med Sverige och andra länder så blev jag ju mörkad för att jag fick då reda på att det var 72 vacciner innan 18 år. Och jag bara tänkte att det där kan ju inte vara hälsosamt på något sätt. Och, när jag kollade jämförde med Sverige och andra länder så var det ju inte ens i närheten. Jag bara tänkte på hur många vi själva fick när vi var små. Men just det här med att det var tvång där. Annars får de inte gå. Det är ju någonting som både nu har kommit upp på tapeten här i Sverige och som är ganska seriöst överlag. Liksom att helt plötsligt inte kunna få bestämma över sin egen kropp. Nej, och det kommer vi också komma till och det har jag pratat med Torbjörn om också. Va? Men för att vi ska ringa in dig lite grann mer så är det ju så att du, precis som du berättade, att du har ju en polsk bakgrund med polska föräldrar. Och när kom du till Sverige? Hur kom det sig att ni flyttade till Sverige? Ja, men det var under kommunismen i Polen. Jag var 5,5 och det var, ja, men alltså, det var ju krigsstillestånd heter det väl på svenska. Ja, men just det här med att man inte fick gå ut efter en viss tid. När jag var liten så fick man, de stängde av elektriciteten lite när de ville och då hade man ljus hemma och det var hela den grejen. Kö för toapapper var ju en av de fantastiska upplevelserna jag hade där. Ja, men allting fick köpas på kort. Alltså, du fick äta så mycket. Men ni flydde hit kan man säga då? Eller hur gick det till? Alltså, familjen bestämde sig för att emigrera till Sverige. Ja, jag tror min pappa kom in. Han kom in på universitetet här i Sverige och det var typ biljetten ut lite grann. Mm. För att jag tror, man fick ju inte bara åka ut hur som helst heller. Så att, nej, precis. Så då flyttade vi. När var detta då? 1986. 86, ja. Det var några år före det här järnridån föll och sånt. 86. Precis. Och då kom du hit och kunde ingen svenska. Så du är ju polsktalande också, flytande. Det är rätt roligt för detta fantastiska land som jag tycker har varit mycket i och upptäckt på gamla dagar. Det ska vi prata om också i kommande samtal. Hoppas jag att vi kan fortsätta göra fler sådana samtal där vi fördjupar oss lite grann i det här. Nu är det lite grann som jag säger att jag vill att tittarna ska få ett ansikte på er och att känna att det här är trovärdigt folk, va? Och du har ju sån himla lång erfarenhet. Du har ju, jag berättar lite, du blev statsvetare. Och flyttade till USA för att göra karriär, kan man säga så. Och du har jobbat på universitet där och sånt där. Du har lång, bred erfarenhet, jobbat inom FN, UNESCO. Du har gjort både det ena och det andra, intressant va? Japp. Berätta lite, hur kom du in på det här med att du skulle flytta till USA? Ja, men det var nog mer att jag läste statsvetenskap på universitetet och jag har ju alltid varit, alltså jag tror att min dröm alltid har varit att vara humanitär och jobba på FN. Jag ville rädda liv, liksom. Jag ville hjälpa världen. Jag tror att jag har varit sån hela mitt liv. Och, sen fick jag till slut en praktikplats och åkte iväg till USA och eftersom jag då ville jobba på FN så var ju det ingenting jag kunde göra här riktigt. Jag ville vara på högkvarteret och verkligen
ja, gå in i det där. Så jag fick en praktikplats och så åkte jag iväg till USA. Sen blev saker och ting kanske inte riktigt som jag hade tänkt mig, för det var ju otroligt mycket byråkrati och väldigt mycket passionerade människor som hade samma tro som jag. Liksom. Men samtidigt så var det inte många som fick mycket gjort. Många så här riktigt passionerade och fantastiska människor lämnade faktiskt för att kunna göra ett bättre jobb. Mm. Och jag såg inte så stor skillnad på marken med de enorma pengar som går in liksom, i en sån organisation. Mm. Men det var ett absolut en av de bästa erfarenheterna i mitt liv. Jag lärde mig otroligt mycket. Jag har träffat fantastiska människor som verkligen är där av rätt anledning. Sen finns det ju väldigt mycket människor som jobbar där som kanske inte är så himla bra heller. Du undervisar på universitet. Vilket var det? Det var St. John's University i USA. Och där var jag adjunkt professor i media och internationella relationer. Och då kan man väl säga lite grann att du lärde studenterna om att freedom of speech, lyfta på alla stenarna, undersöka, vara källkritisk och allt det där. Så att du har ju verkligen det i ryggmärgen, inte sant? Är det, va? Absolut. Ja. Och har alltid trott liksom att media ska belysa liksom svåra frågor och vara kritiska och just kolla liksom att ärliga. Ja, precis. Sanna, rättvisa. Och inte så där hemskt aggressiva och trycka upp folk i hörn och obehagliga. Jag tycker liksom att media har blivit väldigt obehagligt på många sätt. Mm. Jag tycker inte att en dialog i media ska behöva vara så att någon kommer dit som jag intervjuar som ska liksom tryckas upp mot väggen och vara livrädd liksom för att sitta där eller tycka att det är obehagligt på något sätt. Sen är det ju klart att det måste ställas allvarliga frågor såklart och man måste kunna diskutera dem. Men jag har det där väldigt så här humble. Men hur funkar ert samarbete nu då? Då är det så här att du gör vad du vill på NewsVoice-plattform. Och du har ju valt att jobba, som sagt, inte bara med NewsVoice och Torbjörn, utan du har valt att jobba med lite andra medier. Så här, du är lite frilansare kan man säga då. Och du har egentligen ingen anställning just nu, utan du vad lever du på? Vad får du din existens ifrån ekonomiskt? Ja, men lite får jag av NewsVoice och så, och vi har en plattform där folk liksom verkligen kan donera och hjälpa till och bygga upp det här tillsammans med oss. Men sen jag är ju konsult. Jag är internationell konsult. Jag jobbar ju fortfarande med humanitära frågor. Jag jobbar ju fortfarande för FN och andra organisationer med olika projekt, så att det gör jag. Och sen har jag faktiskt en egen hudvårdslinje som är helt eko och giftfri och sådär. Så att jag har många bollar i luften och jag tycker om att göra mycket saker samtidigt. Liksom. Men allting gör jag med ett syfte, jag har en cause. Liksom. Men i alla fall, lite så här, så var det i alla fall att man kan säga så här att generellt, om du generaliserar, så var det ju att du kände att NewsVoice hade schyssta artiklar. Och att det fanns en kommunikation som kändes ärlig och rättvis, eller hur? Ja, alltså jag tycker att i dagens läge och dessa tider att liksom vad man än tycker och tänker så ska man kunna få föra en öppen dialog om saker. Alltså vare sig man är forskare eller läkare eller artist eller vad det nu än är. Men det är liksom öppna åsikter och så länge de inte skadar andra människor eller på något sätt trycker på att det ska vara någon form av våld eller något. Men alltså, då pratar jag om att man måste ju kunna föra en öppen dialog. Och det har vi inte sett just nu. Både i Amerika, i hela världen, så får folk inte uttala sig om vissa saker. Som vaccin, som PCR-test, som till och med cancer. Alltså, innan det här kom så var det ju alla de här läkarna som har hittat alternativa vägar att läka cancerpatienter. De har ju blivit censurerade i 30 år. Liksom. De har ju hur lång erfarenhet av det här som helst. Och det är inte så media ska vara. Vi ska ju kunna prata öppet. Alltså, och vem ska komma och bestämma vad för typ av information vi ska få? För mig är det nästan en förolämpning att jag är så pass omogen att jag inte kan ta in annan information och tänka självkritiskt och bestämma var jag ska stå någonstans. Mm. Och det är ju därför. Det är därför som vi har det här samtalet nu här, för att jag vill ju alltså rensa undan i garderoben och förklara det för att lyssnare och tittare måste förstå att rättvisa och fakta och detta måste komma till allmänhetens kännedom. Mm. Och det är därför jag har valt att komma hit och göra samtal med er, för att jag menar det här står mig upp i halsen. Det här jävla hyckleriet och det här hemlighetsmakeriet och det här. Och nu har ju du har ju fått känna på det, för du har ju samtalat med tunga forskare som har till och med
varit med och producerat de här läkemedlen som injiceras och varnar för det. Mm. Och de blir nedsläckta. Mm. Kan du berätta lite grann om det där? Ja, alltså jag tror att den största intervjun jag har gjort, det är nog med Dr. Robert Malone. Och han har en intressant historia, för han har hela sitt liv jobbat med utveckling av vaccinationer. Han har ju... Kortfattat, vem är den här tungviktaren? För hans namn dyker upp hela tiden i sammanhanget. Att wow, han är ju uppfinnare av de här mRNA-vaccinerna. Precis. Han var en i ett team, var det så? Ja, precis. Och han har ju jobbat med staten hela sitt liv liksom, och varit på de här största institutionerna och framställt det här mRNA-vaccinet då. I början, i den påbörjade fasen, sen har ju det här pågått liksom, mer och mer. Och jag tror att alla som var där i början, det här var ju ny teknologi och det var ju någonting fantastiskt som skulle kunna läka saker som cancer och när folk hade kroniska sjukdomar och sånt. Så det var ju liksom, alltså, det var ju för bra för att vara sant i början. Jag tror att många forskare gick in i det där liksom med hoppet om att kunna rädda liv. Ja, så det var Nobelpriset hägrade, tyckte de. Att man på något vis, kortfattat, man kan gå in i DNA-strängen på något vis och skjuta till syntetiska proteiner. Hur fan funkar det? Ja, där är jag definitivt inte expert och det är liksom ganska komplicerade grejer. Men ja, alltså, det är väl liksom, det skulle ju laga någonting som kanske var intakt hos människor och kunna liksom då läka dem från väldigt svåra sjukdomar som man inte kan läka folk ifrån normalt. Så att det var ju ett stort framsteg i teknologin på den tiden och det var ju, många har ju hoppats på liksom att det där ska bli någonting bra. Men sen hoppar vi fram 10 år eller vad det nu är, eller kanske 15. Och då inser ju han själv att han ser så mycket biverkningar. Och det är också någonting vi absolut inte pratar om. Vi pratar inte om biverkningarna liksom, som är så otroligt många. Så att, det är skrämmande liksom, att vi inte tar upp det på något sätt och diskuterar. Liksom. Ja, att mainstream media inte tar upp det då, va? Ja. Men den här personen då, Malone, du hade ju ett långt samtal med honom. Och kom ni i kontakt? Alltså? För att det var ju inte vem som helst som kan komma i kontakt med honom. Det var ju faktiskt genom dig, just Malone, va? Var det Malone? Jo, du hade... Jag minns inte. Jo, det var ju någonting med Nobelpriset. Du hade varit i kontakt med honom om någon tysk... Nej, nu vet jag. Så här var det. Han hade blivit utkastad från Wikipedia. Ja. Och då kontaktade jag honom och sa att jag kunde erbjuda honom en Wikipedia-liknande post. Och det sa han var bra. Ja. Och så vi diskuterade det. Och sen så sa när Torbjörn berättade det för mig, då sa jag så här, men gud, det är Malone, skicka honom till mig. Måste skriva till honom med mig och kopia om den här intervjun. Så då gick han men kom du fram till någonting i det samtalet med honom som du tyckte var lite som ett bombnedslag? Sa han någonting som var lite häpnadsväckande? Ja, alltså först och främst då så är det här en av de mest framstående forskarna och läkarna i världen och sen helt plötsligt då så när han uttalar sig på något radioprogram om att han nu ser att det kanske kan vara farligt för unga människor att ta det här vaccinet för att det började komma upp så många personer som då fick problem med hjärtat och unga människor så han ville flagga det. Och han blev ju nedstängd över hela nätet inom 24 timmar. Hans LinkedIn-konto togs ner, hans Twitter stängdes av, alltså alla hans konton. Och sen tog det, och han var helt i chocktillstånd. För jag tror att de läkarna som normalt liksom brukar bli utsatta för det här, de är ju så vana. Alltså de har ju blivit censurerade i så långa perioder, Robert Kennedy Jr. och alla de här som har jobbat med det här. Men för honom blev det en chock, för han fattade ju inte liksom hur det här var möjligt. Han trodde inte att det var möjligt, och det tror jag många fortfarande idag. Alltså när man pratar om det här med censur, när jag pratar med vanliga människor, alltså de tror ju inte på det. Nej. För de ser ju inte ens de här... De får ju inte reda på den här censuren. Och det är därför som jag menar att det var bra att du kom hit. Vi kan ha det här trepartssamtalet nu här. För att nu är vi inne på ämnet censur. För nu pratar vi om censur av mycket viktig forskning. Av forskare som släcks ner från stora amerikanska medieföretag. För får man ju betrakta Facebook och
Instagram och allt vad det nu är för en YouTube och sånt här, va? Att de censureras på de här plattformarna som då vi skattebetalare i alla länder via våra skattemedel och deras så här statsmedia använder deras plattformar, va? Det är liksom du vet ju vad jag pratar om här, Torbjörn, att hela det här pyramidala sättet att slänga ner, att stänga ner, det är ju ren censur, och att det inte uppmärksammas mer är ju inte klokt. Det är ju inte klokt, eller hur? Du häpnar väl, det är ju därför du jobbar med det här. Du häpnar väl av det här, hur sjukt det är, hur enkelt det är, va? Mm. Jo, absolut. Det är schysst att du säger att de också vaknar nu. Ja. Tungviktare. Ja, absolut. Och jag tror liksom precis där kommer jag alltid vara humanitär också. Därför att när jag ser orättvisa, och det är liksom det som händer här, att helt plötsligt får folk inte uttala sig. Folk som är experter på ett område, som verkligen vet vad de håller på med, som sitter i labb och testar det här nu. Dag ut och dag in får inte uttala sig i vanlig media. Det är liksom helt censurerat. Jag menar, alla nämner du vaccin i en post på Facebook idag, så får du ju upp den här liksom fact-checker-grejen. Och det är så här jag vill i alla fall inte leva i en sån här, i en värld där det ser ut så här. Det vill jag inte. Censuren breddas enormt. Precis. Allt fler hamnar under censurens täcke. Precis. Mm. Och det blir liksom bara bredare och bredare. Och jag känner liksom att jag struntar i vad du eller du tycker. Alltså jag tycker att alla kan få tycka precis som de vill. Är du höger, vänster och den klassen, den religionen. Det spelar ingen roll. Det handlar om att kunna få uttrycka sig. Jag menar, om inte jag liksom säger någonting riktigt inappropriate, men vi måste ju kunna få ha öppna dialoger om saker som händer, speciellt i en sån här stor pandemi där folk faktiskt lider och vi måste komma samman. Jag menar, det finns ju ingen vetenskap som har framstått där man liksom inte haft olika grunder och olika åsikter från början, och sen så sakta men säkert så kommer man fram till sanningen. Men om det liksom bara är en sanning och ingen annan får säga någonting, då kan man inte, det går ju inte. Nej. Mm. Och ta reda på vad som faktiskt händer. Och sen har du fört andra samtal med vetenskapsmän ändå, eller hur? Mm. Som menar på samma sak. Ja, och det finns ju tusentals. Va? Det finns ju tusentals, och det är det folk inte heller vet. Det finns ju tusentals. Jag menar, bara det här rättegångarna som de har satt igång nu med Rainer Fjolmisch. Han har ju intervjuat 10 000 läkare världen över, som liksom alla håller med om det här. Ja. Och han har 1 000 advokater som han samarbetar med. Så det här är liksom inte någon liten klick av liksom människor som tycker så. Ja, precis. Och konspirationsteoretiker och allt det där. Nej, det är tungviktare. Ja. Och det är så bra att du på något vis, som behärskar språket i fulländning, och har den här bakgrunden av att forska och så vidare i vad det kommer ifrån och så vidare, va. Och det är kul att ni två bandar och att ni två på något vis kan samarbeta. Och för att nu har jag förstått att NewsVoice, nu vill du göra lite mer tv-uppträdande och göra det med bra bild och kvalitet och sådär, så att vi kan nå fler människor. Att inte rygga för att se på de här samtalen då. Du har väl skrivit lite sammanställning också vad de egentligen bygger på, va? Har du blivit kontaktad av någon från mainstream media som vill intervjua dig om vad du, de här samtalen? Alltså från SVT, Sveriges Television eller Sveriges Radio eller någon dagstidning, Aftonbladet, Expressen och sånt där? Nej, inte än. Inte, så du menar på att Sveriges Vetenskapsradio har inte hört av sig till dig? Sveriges Radio vet jag. Och för det tycker man ju ändå. Du har ju huvudet på skaft som sagt och har ju gjort de här samtalen. Det har varit roligt någonstans att bara rent informera om att det förs samtal. Men ingen har hört av sig till dig? Nej, inte än. Men det är också ganska nytt. Det jag och Torben har startat just min show där och sådär. Men vi tänker fortsätta. Vi tänker fortsätta och om vi lyfter det lite nu då för att snabba på här lite grann. Och vi lyfter lite grann här. De här vaccinpassen har ju börjat utfärdas, kan man säga. Vi har ju gett oss in i den tassemarken nu i en slags gråzon där att man som frisk människa, trots att man är frisk, har haft covid, inte kan få besöka till exempel teaterföreställningar och sånt där. Vad är din åsikt om det där? Ser du någon röd tråd i detta? För nu börjar man komma in i det här.
om man börjar som jag då dyka ner i kaninhålet så ser man hur det ena efter det andra går hand i hand med varandra och man ska nästan psykiskt tvingas till det här vaccinet, va? Vi som är småbarnsföräldrar och sånt börjar ju nästan känna oro nu av att man kanske måste börja vaccinera sina barn trots att man inte vill för att de ska få delta i skolarbete och sånt, va? Kan du se någon röd tråd som du kan säga att ja, det är obehagligt att säga det, men det verkar som att det är en plan? Ja, alltså plan är det väl säkert. Jag tror liksom att jag har nog aldrig sett ett fenomen som det här i världshistorien, speciellt med tanke på att jag faktiskt har suttit på FN och att jag vet av erfarenhet och många fler före mig att det har aldrig funnits en enda världsfråga, även om den är hur väl ihopsatt som helst och säljs in hur bra som helst, som alla länder liksom håller med om och har samma messaging utåt. Det är omöjligt, och det vet ju vi som har jobbat på FN. Jag menar, det kommer ju finnas, det finns så många korrupta länder som inte skulle ha hakat på det här, alltså, och med exakt samma agenda liksom, att de följer samma manus. Ja, samma manus. Mm. Tack, Torbjörn. Med samma manus. Och det är väl en av de röda trådarna. Sen som du sa det här med covidpass. Alltså, min senaste intervju med Dr. McCullough, som är väldigt känd i USA. Han är ju epidemiolog och han har hur många titlar som helst. Liksom. Han har ju hållit på och jobbat med det här hur länge som helst. Och han säger ju själv att det är ju vansinne. Alltså för att smittspridningen stoppas ju inte på något sätt, liksom, vare sig du är vaccinerad eller inte. The viral load i en person som är vaccinerad eller ovaccinerad, om de får corona, är exakt detsamma. Jag menar, om du läser de här rapporterna från till och med Pfizer och Moderna om sina egna vacciner och liksom testningen som har pågått, så säger de ju själva att det inte stoppar smittspridningen. Så när du då fyller ett stadion fullt med vaccinerade människor så stoppar du ju inte smittan. Och det är väl det som är regeringens jobb, att stoppa smittan. Och när de inte gör det då, vad hamnar vi då? För då fortsätter ju den. Mm. Alltså, han sa att det enda säkra egentligen, det är ju att sätta folk som har haft covid på ett stadion. För då kan du ju inte sprida smittan något mer. Och bara en sån grej. Hur är det möjligt att det är så här? Jag försöker ju få ner det hela tiden på det här bondlogiska resonemanget där jag menar det kan inte stämma. Det är ju som om jag då skulle ta vaccin mot mässlingen, ja, och sen så tar jag det tre gånger och ändå kan jag bli smittad med mässling. Ja. Man tänker, när ska människor kanske vakna upp lite grann och börja då lyfta på lite stenar och förstå sammanhangen. Ja. Va? Men vad jag vill komma med, när vi nu ger oss in i tassemark av och våra begränsade rättigheter med grundlagsbrott, som jag tycker det är, som jag har lärt känna mitt land och det som det jag representerar och regering och riksdag och sånt, och att det börjar komma motioner om tvångsvaccinering, börjar bli riktigt mörkrädd. Mm. Och det är därför som jag vill höja tempot lite grann. Och återigen vill jag ju slå ett slag då, för att jag menar på att människor måste se att ni två och jag, vi är trovärdiga. Vi vill inget ont, vi vill rättvisa. Vi vill att det ska komma fram en form av syntes. Mm. Så att människor börjar allmänbilda sig i detta här, va? Och att det inte bara slå ifrån. För du har ju märkt det, att när du kom hem till Sverige så har du märkt att människor blir smutskastade för att de egentligen bara vill väl. Absolut. Nej, men jag tror att det är inte bara Sverige, utan det är ju hela världen när det gäller de här frågorna just nu. Och jag tycker att det är läskigt. Alltså, det är riktigt läskigt att se att ingen får hålla en öppen dialog om det här, och att det inte är tillåtet att prata om vissa saker. Jag menar, jag har ju aldrig sett något sånt här. Då pratar vi alltså om diktaturer och sånt som man läste på i statsvetenskap. Du är engagerad lite i olika kommande demonstrationer och lite möten och sådär. Intressant. Där du menar på att vi ska lyfta den här frågan och försöka få folk att engagera sig lite grann. Du har ju talat om att det ska eventuellt bildas lite olika politiska partier. Att människor, jurister och advokater generellt börjar tänka att det här är inte klokt. Om det nu är så, det är ju enkel matematik, om det är så att alla politiska partier i Sverige är för att vi ska vaccineras, att alla ska vaccineras, att måste vaccineras.
och det finns ingen politisk röst i riksdagen emot det här läkemedlet, så har ju folk börjat engagera sig och vill starta enfrågepartier. Mm. Så jag tror det ligger rätt i luften, för att de vanliga riksdagspartierna vill ju inte ha det i flabben. Nej. Att de är för tvångsvaccinering. Mm. Nu går de in i en valrörelse. Mm. Så det kan jag säga till dig som lyssnar på det här samtalet, att det pyr. Och att det är där, den vägen vi förmodligen måste gå nu. Alltså att man startar sådana enfrågepartier, för att de traditionella riksdagspartierna vill ju inte ha det, att de är för att man injicerar barn med ett läkemedel vars förälder inte vill göra det. Va? Så att det är någonstans där vi ligger, eller hur? Man måste komma ihåg det också, att vi har alltså en situation i världen där man påtvingar massmedicinering av fullt friska människor. Ja, precis. Och det har aldrig hänt förut. Nej, det har aldrig hänt förut. Nej, det har aldrig hänt förut. Ja. Nej, men vi ska väl egentligen inte hålla på och tjafsa för mycket här. Är det någonting som du tänker på, Anja, innan du går och åker vidare här, som du tänker på att jag har glömt lite grann? Nej, jag tror att det viktigaste just nu, det är liksom att för folk att börja göra sin egen research. För att jag tror att det spelar ingen roll vad du och jag eller Torbjörn står här och säger. För att någonstans så måste folk börja söka sanningen själva. Och det är inte meningen heller att folk ska lyssna på oss eller på SVT. Utan meningen är att inspirera till att folk ska börja göra sina egna upptäckter där ute. För det står, allt det här står, det här är offentlig information. Alltså alla de här biverkningarna, de är offentliga. Det är ju, jag tror vi nådde över 2,5 miljoner biverkningar i USA här om veckan, och i EU är de stora, och det här är ju offentlig information. Mm. Sen tror jag att det är väldigt viktigt också att börja samlas och engagera sig lite och ta upp de här frågorna och börja prata med folk om hur viktigt det är, för att det kommer bara bli mer och mer inskränkningar på våra rättigheter som människor, och om vi inte börjar ta tag i det här nu så kan det vara för sent. Så att alla de som sitter där hemma i soffan och inte vågar ta det steget, tycker jag nu i alla fall ska börja titta in i det här lite och engagera sig lite. Och som sagt, på NewsVoice finns det ju mängder med olika artiklar, och det finns på andra plattformar också. Jag tänker på det här factcheck.org till exempel. Det är duktigt också. Så att det finns många sätt att nå. Jag får tacka för det här samtalet. Du kom in i... Menar checkfact.org? Vad heter de? Checkfact.org. Ja, checkfact. Den svenska. Ja, factcheck. Nej, checkfact.org. Något sånt i alla fall. Och då säger vi så då. Tack Peter. Hälsa.